Hallå? Hej. Min vän Kristoffer här har tänkt efter ett tag. Vi har pratat fram och tillbaka ganska länge och han har velat komma över till religionen islam. Och jag valde att ta hit honom idag och han är fullt med på vad det innebär att bli muslim. Och inshallah, allt blir bra. Han heter Kristoffer, men inshallah efter shahada han letar Jonas. Så inshallah det ska bli en ny broder till oss. الو استاذ اسد صبحي نعم اسم كريستوفر برضه باذن الله نرتب ان شاء الله بعدين ان شاء الله برضه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.